Broar kan korsa mycket. Som dalar, vägar och vattendrag. Och det gäller ju även järnvägsbroar. Och så även broarna på forna VGJ. Många broar där var korta, under 10 meters längd. Och de var kanske inte så väldigt ögonfallande trots allt. Som denna bro söder om Sjövik vid Sjöviks mosse. Det vanliga är ju att spåret ligger på balkar som sedan korsas av sliprar där spåret sedan byggs och att det vid sidan finns någon form av enklare räcke och även gångplankor. Denna bro söder om Sjövik i Sjöviks mosse är den 9:e bron från Göteborg och en bro på dryga 6 meter och alltså rätt representativ för många av broarna på VGJ. Räcken har ersatts, men brons stenfundament är ännu som när tågen rullade över bron. Denna lite längre bro över Lärjeån, en bro på omkring 12 meter, ligger mellan Hjällbo och Gunnilse och bär idag en gång- och cykelväg. Det har inte rullat några tåg på denna bro sedan nedläggningen av Västgötabanan år 1967. Dödens tåg, rivningståget, det allra sista tåget, kom dock snart efter nedläggningen att passera över bron. I Vara korsade VGJ Europavägen, som då var E3 och som idag heter E20. Bron är kanske inte så imponerande, utan ser ut som viadukter gör mest. Men den har liksom E20 överlevt, till skillnad mot VGJ. Trafiken lades ner här i slutet av 1984 och spåret revs upp redan 1985. Så det var ett tag sedan TP-loken passerade här med överföringsvagnar till normalspåra vagnar lastade med allt ifrån traktorer och skördetröskor till vagnar som skulle upp till Skans slakteri i Skara. På dessa bägge broar passerade till slutet av 1986 ännu godstrafiken mot Vara. På den sista kvarvarande delen av Västgötabanan mellan Nossebro och Vara. Det är vackert här och namnet Nossan betyder enligt uppgift smycket. Nossebro var en stor och betydande station på Västgötabanan och den höll också ut ända till slutet i Västgötabanans allra sista år. Det är 2 mäktiga broar här över Nossan som sagt. Sista bro ut är denna 36 meter långa och vackert nitade bro över Lidan, den plågade ån, som här passerar precis bredvid samhället Tråvad. Bron ligger så vackert här vid ortens badplats i ån, Tråvadsbadet. Troligen syns bron bättre under den gråa delen av året. Fast den är nog som vackrast i denna vackra grönska. Spårvidden på järnvägen, den var 3 svenska foten, 891 millimeter. Bredden mellan räckena här som har satts in för att förenkla överfarten för gående och cyklister är dock mer än 891 millimeter. Tänk att det som en gång förenade dessa broar var att de alla var järnvägsbroar på den smalspåriga Västgötabanan. Tänk att det idag allihopa bär gångtrafik, cyklister, hundar med mera. Det är tryggt här med stödräcken och gångplankorna här i mitten. Annars hade det nog varit lätt att ramla ner här mellan syllarna. Nitar, det är rejält det. Det var innan svetsmetoder som manuell metallbågsvetsning tog över vid sammanfogning av kraftiga stålkonstruktioner som denna. Tänk att det finns näckrosor här. Allt för att hedra bron som tågen slutade att rulla över hösten 1984.
Undrar om det fanns näckrosor i ån på den tiden också. Näcken kanske spelar här mystiska midsommarnattstimmar. Och då kanske det på bron ännu går att höra skenskarvsdunk och gnisser från alla tåg som en gång i tiden har passerat på bron över Lidan. Ljud från tiden innan dödens tåg rullade fram över denna bro och på så många andra broar som en gång i tiden gjorde det möjligt för tågen på forna Västgötabanan att passera tryggt och säkert över både vägar och vattendrag.